Alltså jag blev först väldigt rädd och sen ledsen när jag såg att mina kompisar hade gjort illa sig också. Det är mycket snack mellan vad som hände och vad som inte hände och sånt. Men ja, de flesta undrar om de som blev utsatta är okej. Okay. Det är nog det liksom pratas om mest. Det är några få dagar kvar tills niorna här lämnar grundskolan. Men firandet fick ett abrupt slut igår när ett storbråk slutade med 4 knivskurna ungdomar på sjukhus. Man ska liksom inte behöva se det här som elev. Alltså, ja. Jag tror ingen ska behöva se det. När vi träffar dem i Eskilstuna har det knappt gått ett dygn sedan det blodiga slagsmålet. Åklagaren har en bild av vad som ledde fram till bråket men vill inte berätta. De är inte kända av polisen sedan innan och jag har inte fått någon information om att det skulle vara några gängkriminella kopplingar eller någonting sånt. Utan det verkar snarare vara 2 kompisgäng som har börjat bråka med varandra helt enkelt. Många var på plats men alla ville inte bråka utan många var där för att försöka avvärja bråket. Igår anhölls 3 killar i åldern 15-17 år. Misstankarna kvarstår men de kommer inte att häktas och brottsrubriceringen har ändrats till grov misshandel. Det kan komma att bli fler misstänkta. Vi är fortfarande i inledningsskedet av utredningen och det är många som har blivit utsatta. Alltså inför ett sommarlov så finns ju alltid en stor oro. Det är många elever som inte tycker om att gå på sommarlov för att skolan är deras trygga plats. De tycker om att komma hit och de trivs här och de vill vara här varje dag. Och nu väntar det 10 veckor långt sommarlov. Så att det är klart att det skapar oro. Tycker du att det görs tillräckligt här i området? Nej, definitivt inte för att alltså, det går bara sämre och sämre hela tiden. Det är en skjutning efter den andra liksom. Det slutar aldrig.